tredje tre, var kom det plötsligt trädet ifrån? Det var inte här tidigare. Oh. Ett vandrande träd. Den har kraschat mot trädet och exploderat. I och med det blir föreställningen slut en gång för alla. Ja, jag ber en skeppsnigel och ett nytt hus. Taket som måste repareras. Om man röjde lite i vardagsrummet, vi hjälper det naturligtvis. Vi hjälper till allihop. Ja, det kan vi hjälpa till. Ja, vad väntar ni på? Kom, ni tittar på korten. Vad är det? Kom nu. Va? Kommer ni förvåna det med vad vi kan göra av skyddet? Ni går inte att jämföra med din luftiga bryst. Vad säger du? Jag vet inte. Det verkar stabilt. Ja. Inte stabilt, men inte heller dåligt. Alltså, jag har sovit bättre, det har jag. Lite utsliten stugan. Stugan? Det kan ju bli bra. Ja, men det skulle ta månader. Strunt bra, det fixar vi snabbt. Titta på huset en gång till. Ikväll källor du sen. Telefon finns det också, den provar jag direkt. Hallå, kan jag bli kopplad till fröken Sockertoppa? Åh, vilken otur. Ja, jag kan ju inte numret dit. Ja, men det kan jag ju få reda på nummerupplysningen, domstolen. Thank you.
är det alltså ett nytt hem. Hans vänner har tänkt på allt. En bekväm säng, en telefon, en komplett inredning och en bänk för att njuta av solnedgången. Till och med hans namn står redan på huset. Ärligt talat, jag har inte ens vågat drömma om att jag skulle få äga ett eget hus. Jag vet inte hur jag ska tacka er, gott folk. Bekymra inte om det nu, vi gjorde det gärna. För övrigt, hör ni något? Här kommer vår slangfrasa. Han kommer nog inte att visa så här mera. Här måste man ju smyga sig undan så folk inte ser hur man ser ut. Du får man ta på en hantverkare som kan reparera hus i helgen nu. Tipsar ett sånt elände.